Välkommen hem till Ivars travhörna. Vad blir det för trav? Eller då som vi har lärt oss känna det vid veckans Speak of the Week. Det har varit ett litet uppehåll här på ett par veckor på grund av sjukdom och besök och lite annat. Men nu är vi tillbaka igen med full kraft. Förra veckans Speak of the Week fick ni ju i skriftlig form på hemsidan och det gick väl okej. Veckans Speak of the Week kom trea och veckans värsting Hallelujah Moment F vann till 21 gånger pengarna. Så att det känns väl rätt bra att vi är på rätt väg. Förra veckan så kände jag inte för att lägga ner så mycket tid på travet, för det såg väldigt enkelt ut och jag gissade på en utdelning kring 3000 spänn. Jag var ganska nära, men inte riktigt så nära som jag borde ha varit. Det var en väldigt konstig omgång och så blir det ibland. Det är bara att bläddra och bläddra vidare, höll jag på att säga. Den här veckan ser allt annat än enkel ut. Jag tycker den ser supersvår ut och jag tror att vi kommer bli lurade i flera lopp. Men vi får väl se. Utav mig får ni i alla fall en chanspik, en skräll i varje avdelning. Ni får veckans Speak of the Week, Ninas fräckis och sen då veckans värsting. Så vi börjar väl direkt i avdelning 1 där det snackas om 2 hästar. Opitergium och Perfect Toll. Jag tycker man ska ta med båda 2. Men när 2 strider så kommer oftast en tredje in i bilden. Jag tror att det kan vara värd att gardera de här 2. Jag väljer att gardera med en häst på chanssystemet. Det är nummer 12 Amor Rapida då, som även är min varning i det här loppet. Jag tycker man ska ha med den, för den kan vara farlig att lämna utanför systemet. I avdelning 2, Sam Jaffet tycker jag är kanske morgondagens bästa chanspik. Trots spåret så är det en kanon och han kan krossa allt och alla. Veckans värsting får ni även den i den här avdelningen. Jag har faktiskt haft 2 stycken att välja mellan här. Den ena är lite för magstark så att jag valde faktiskt den andra. Och det är då nummer 2 Knife Town Action. Den tycker jag man ska ha med på allt och det kan definitivt vara ett superroligt tvillingspel. Den andra som jag faktiskt funderade på tog bort ifrån systemet men la faktiskt till den igen. Det är nummer 11 Valentano som jag tycker kan vara ett roligt spel om alla andra blir strukna. Men i alla fall chanspiken Sam Jaffet och skrällen 2 Knife Town Action, eller då veckans värsting. Avdelning 3, det är väl historiens sämsta guldlopp tycker jag. Det är fruktansvärt dåligt och jag tror att i princip vem som helst kan vinna det här loppet. Chanspiken GH Nemo nummer 5 kan faktiskt vara en bra spik imorgon. Ninas fräckis hittar vi i det här loppet. Trots debut och allt annat så tycker hon att nummer 10 Don't Wear PJs ska vara med tidigt på lappen. Avdelning 4, det blir ju inte lättare. Power MS är väl då stor favorit, eller favorit i alla fall. Det är väl dagens avslag och hade jag varit lika tuff som jag en gång var så hade jag plockat bort den. Men jag vågar inte riktigt och det är ett så dåligt lopp så att i princip vem som helst kan rinna undan. Chanspiken nummer 9 Corsia du Diable, jag kan inte uttala det tyvärr, men nummer 9 där med Johnny Taktor, det tycker jag kan vara en bra chanspik. Skrällen i loppet nummer 11 Perfection Pellini tycker jag man ska ha med tidigt om man garderar, vilket man kommer att göra i det loppet. Avdelning 5, vidöppet lärlingslopp. Vi har lärt oss det. Det är bara att ta alla och bläddra vidare. Nu har inte jag riktigt råd med det på det här chanssystemet. Så jag kommer faktiskt att försöka och spika mig ur problemet. Jag väljer att spika nummer 11 Lady Monte Cristo. Så jag tror kan vinna det här från dödens med rätt löpning. Skrällen i loppet nummer 8 Sanna Bob. Den tar vi med om vi tar alla i alla fall. Avdelning 6, där ser jag nu att de flesta faktiskt garderar, eller vad heter det, chanspikar eller spikar Noble Knight. Det är väl bra, men jag tror att Pojke Kronos har väl lite
fördel i det här loppet, och stallkörning har vi sett förut, så att jag tror att Pojke Kronos kan visa sig vara dagens bästa spik. Jag väljer dock att gardera även här på chanssystemet, och jag varnar för Proud Wood nummer 11 som jag tycker man ska ha med tidigt om man garderar. Avdelning 7, 1640, ett riktigt getingbo. Jag har klurat och funderat mycket på det här loppet, och som jag kan läsa det så kommer det gå otroligt snabbt i det här loppet. Och då tror jag att trots sitt tråkiga spår att Nesmil Hanover tvålar dit dem alla sista 50. Så det är veckans Speak of the Week, nummer 12, Nesmil Hanover. Så då har vi alltså denna veckans Speak of the Week i avdelning 7, nummer 12. Vi har Ninas Fräckis i avdelning 3, nummer 10. Och vi har veckans värsting nummer 2 i avdelning 2. Så då återstår det bara att önska er alla stort lycka till. Och veckans chanssystem är några hundringar dyrare än vanligt. Och därför tycker jag att då kan man ta bort 12an i första om man vill göra det lite mindre och kanske ta rygg på systemet. Stort lycka till, och så här ser veckans chanssystem ut.